kanske på start nummer 22 är Kira. Och i mina papper här står det att det är Johan med den. Men jag tycker nog att det ser där ut att han är med. Hon tävlar för svenska elitklubben. Och start nummer 23 och 24. Och nu är det. Vägran och diskar. Det är alltså Caroline Mäler som springer på banan. Och det blev tyvärr en disk.